Hej och välkomna till Sundhult. En del säger till mig, vilar du aldrig? Jobbar du hela tiden? Kanske ligger någonting i det, men den största nyckeln till det är väl att jag berättar vad jag gör rätt mycket och att jag använder ett verktyg för att prioritera vad jag ska göra så att jag känner att jag får rätt saker gjorda. Och jag tänkte berätta lite mer om det verktyget idag. Har ni sett en hylla med saker? Saker som har legat utspritt över hela golvet här i stallet har nu börjat hitta platser i olika hyllor här. Så vi ser vad det är vi egentligen har här. Och vi får lite golvyta att arbeta med i övriga stallet. Så får vi se vad som är intressant för oss att spara, att ge bort, att sälja, att slänga. Och fundera på hur mycket hyllor vi ska ha och vad vi ska ha i hyllorna och så. Men det börjar hända saker. Vi ligger kanske rätt i prioritering av arbetet. Och det är det jag tänker prata om idag. Att prioritera och hitta verktyg för att få saker gjorda. Men jag tror jag ska börja med att i helgen fick jag prata för en grupp som läser om regenerativt lantbruk. Och där pratade jag om Solskensfarmarna och Sundhult. När man pratar regenerativt lantbruk så hamnar man ofta i holistic management också, för det är ett verktyg som man använder för att göra en betesplanering där. Nu är holistic management inte gjort bara för bete, utan i huvudsak så är det då ett ramverk för att ta komplexa beslut. Och det spelar ingen roll om det är lantbruk eller vad det är för område, så kan man använda det. I holistic management så gör man en kontext. Och en kontext är att du beskriver hur du vill leva ditt liv egentligen. Och vilken vision, vart du vill komma i livet. Och när du har gjort den här berättelsen och skrivit ner det, så får du lättare att ta beslut som du ska ta allt eftersom livet fortgår så att säga. I holistic management så finns det tre delar som är viktiga. Dels är det ekologi och miljö som man tar hänsyn till. Man tar hänsyn till det sociala eller samhället, liksom hur du ingår i det lokala samhället och det globala och hur du vill liksom interagera med övriga samhället. Och ekonomi. Och då kan man tänka sig, hur mycket pengar vill jag tjäna? Frågan kanske är, hur mycket pengar behöver jag tjäna? För det beror ju på vad du vill ha pengar till. Det kanske är så att du kan nöja med att tjäna väldigt lite för att ha lite utgifter i den kontexten du skriver att du vill leva ditt liv. Lite så jobbade vi när vi jobbade fram Solskensfarmarnas grund. För vi skrev ett manifest när vi började med Solskensfarmarna. Ett manifest som vi kallar Med fötterna i jorden. Jag länkar till det manifestet här i videobeskrivningen så kan du själv läsa den. Men det vi gjorde då, det var att vi gjorde ett arbete där vi beskrev mycket med känslor hur vi ville liksom känna när vi jobbade med Solskensfarmarna och vilka parametrar som var viktiga. Och det är precis det egentligen du gör i holistic management-kontexten när du skriver den. Så även om vi inte hade en aning om regenerativt lantbruk och holistic management när vi startade Solskensfarmarna, så hade vi arbetat liksom in i de metoderna och hittat in sedan i brukningsmetoderna i regenerativt lantbruk också. Men just den grunden, den var väldigt lik holistic managements kontext, det vi skrev i vårt manifest. Bara för att du har skrivit en kontext om vad du vill liksom göra, hur ditt liv ska se ut, så är det inte så att du får saker gjorda för det. Både i familjen och Solskensfarmarna har vi arbetat med en metod som vi har hämtat ur den här boken. Det blir alltid som man tänkt sig, som Olof Rölander har skrivit. I den boken, så i slutet här, så finns det en målworkshop i 10 steg. Som vi har använt oss av. Och den hjälper dig att prioritera vad som är viktigt för dig. Och i vilken ordning det ska göras. Man skriver. Man har ett antal frågor här som man skriver ner. Vad man vill uppnå. Och
man prioriterar också sedan när man vill få saker gjorda. Om det är inom 1 år, 3 år, 5 år eller 10 år. Och när man har gjort den här prioriteringen så hittar man ganska snabbt vad som är viktigt för dig personligen. När man har de här målen så skriver man också en känsla för hur du upplever det när du har uppnått målen. Vilket gör att man kan liksom mer ta på målen. Jag kan ha som exempel. Jag tror det var 2014 så gjorde vi den här workshopen, målworkshopen med familjen, med barnen. Där vi definierade vad vi vill göra, vad som är viktigt för oss i familjen. Vilka semestermål? Är det viktigt att åka på semester på det sättet? Eller är det viktigare att man får tid att åka ut på sjön? Eller olika sådana här saker. En sak som jag skrev upp, det var ju att jag skulle vilja ta ett hett bad. Och jag beskrev hur det kändes när jag låg där i det heta badet. Kanske med lite ljus tänt och hur varmt och gott det var där i badet. Ni föreställer er det, va? Och anledningen att jag skrev det som mål, det var att på den tiden så hade vi en liten varmvattenberedare som inte räckte för att ta det där heta badet. Så att där var ju målet att skaffa en ny varmvattenberedare så att jag verkligen kunde ta ett varmt bad. Och det resulterade i att jag tror det bara var 3 veckor senare så hade vi en stor varmvattenberedare så jag kunde ta det där heta badet. Någonting som vi har pratat om länge, men det blev inte gjort förrän vi satte oss ner och prioriterade vad som var viktigt egentligen, vad vi skulle lägga pengarna på och vad som liksom gav den känslan som gör att man kommer vidare. Och vi gjorde många saker där, vi bestämde oss för att skaffa solceller och så vidare. Och vi har upprepat den där workshopen någon gång efter det och vi kommer göra det igen. I solskensfarmarna gjorde vi samma sak förra våren och ur solskensfarmarnas perspektiv vad som var viktigt när vi jobbade med solskensfarmarna och hittade då prioritet hur vi vill jobba och vad som, vilka steg vi vill ta på vägen, vilka som är viktiga att vi gör först och vilka som vi kan vänta med till 10 år senare så att säga. Så att det är verkligen en bra metod för att prioritera saker och verkligen få saker gjorda. Och det kanske är därför folk upplever att jag får mycket saker gjorda. För jag har liksom tänkt och gått igenom den här workshopen så att jag vet vad som är viktigt för mig. Och då kan välja bort vissa saker och liksom helt och hållet strunta i det och fokusera på det som jag tror tar mig på rätt väg. Och idag så skulle jag säga att det tar mig på rätt väg till min kontext inom det holistic management-ramverket, det beslutsverktyget. Men samtidigt så blir det ju så att det kanske inte alltid blir som man har tänkt sig. Det kommer liksom saker utifrån hela tiden som pockar på uppmärksamhet. Nu är det kallt ute här. Det betyder för min del att det blir mer arbete med djuren. Det blir lite mer besvärligt att hantera djuren och de behöver lite mer tid. Vi eldar med ved för att få värme i huset. Det går åt mer ved och det blir mer vedhantering och sådana saker. Vilket de här sakerna de måste ju få prioritet samtidigt som andra saker då får stiga åt sidan. Det kan ju skapa stress men det gäller att vara medveten om att elda med ved eller att ha djur. Att det ingår i min holistic kontext. Och därför måste det få ta tid och få prioritet. Samtidigt som vissa personliga mål då får stå tillbaka. Men jag kan ändå prioritera vilket som är viktigt för mig där. Men jag känner nog att det är nog dags för mig att göra det här, den här målworkshopen igen. Ja, ni kan köpa den boken och jag tipsar er att ni kan köpa den också som e-bok. Så kan ni få tag i den här workshopen direkt där och läsa den, bara ladda hem den så att säga. Den kostar inte jättemycket den här boken så det är ett tips. Och jag tror att jag ska kanske sätta mig och göra den här målworkshopen igen. Så att jag får nya prioriteringar för det var ett tag sedan jag gjorde det. Jag får nog göra det så länge så säger jag hej hej från Sundhult.